Programmet presenteras av Work System. Ja, Jimmy Thurin, vi har fredag eftermiddag här nu och hur känns stämningen inför söndag? Det känns väldigt, väldigt bra. Vi är fullt fokuserade på att vinna den matchen och göra många mål. Med det laget vi har så vet jag att vi kommer fightas till slutet. Och Trelleborg gjorde 2 mål på sin hemmaplan och vi kan göra 4 på vår hemmaplan. Hur ser förberedelserna ut nu liksom inför söndagen då? Snackar ni ihop i mycket både idag och imorgon eller vad är det som händer? Det är fullt fokus på matchen och det är en stor utmaning för oss. Men vi vet att Stadsparksvallen kommer vara med oss, våra fans kommer vara med oss och någon gång under matchen så kommer vi vara i kapp Trelleborg och då kommer Stadsparksvallen börja koka med oss och det kommer bli en fantastisk stämning och det kommer bli ett oerhört tryck mot Trelleborg som vi kommer ta nytta av. Och vad tror du då om matchen som sådan rent generellt? Hur känns det? Det kommer vara full fart genom hela matchen. Det kommer skapa ett tryck på Trelleborg tillsammans med våra fans och vi har en stark tro på att vi ska klara detta. Du nämnde ju fansen mycket där då och till den här matchen så är ju också Green Machine matchvärd och vi vet ju vad de har betytt för oss under hela den här säsongen. Hur viktigt blir det nu i slutet med inte bara GMs stöd utan hela publiken? Det är fantastiskt med matchvärdar utan vi ska göra en match. Vi ska göra vår bästa match i historien på Stadsparksvallen på söndag. Då önskar vi stort lycka till dig. Tack så mycket.